Panos, tung förlust igår. Vad är dina tankar? Nej, det känns jättejobbigt. Det känns för jävligt helt enkelt. Vi förlorar en match med 3-0 och Göteborg borta, så det känns för jävligt. Första kvarten var ju ändå under omständigheterna ändå ganska okej. Vad hände sen? Jag vet inte, jag tycker vi börjar bra. Vi kommer bra in i matchen. Vi får en någorlunda matchbild som tror gynnade oss. Vi får också ett mål som blir offside. Fram till det så kände jag ändå, eller vi alla kände att det var på god väg och att vi kunde vinna matchen. Men sen så kom 1-0 målet baklänges här som var lite var jobbigt. Så vi hamnade efter och det kändes sen som att det var en uppförsbacke och vi kom inte riktigt tillbaka in i matchen. Efter 2-3-0 sen så var det helt slut och det känns som att vi inte gav oss en riktigt ärlig chans för att komma tillbaka in i matchen. Det var tufft inne på mittfältet där du fick en hel del smällar i första halvlek och haltade omkring lite. Var det något allvarligt? Nej, det var det inte. Det var någon sekvens i första halvlek där vid en löpning och sen fick jag en liten lårkaka, men det var inget speciellt. Det var bara bita ihop, det släppte efter ett tag. Men det var en tuff match, det visste vi. Det skulle vara en sån fight-match och jag tycker vi kom bra in i matchen fram tills första målet och sen så kändes det som allting bara kollapsade. Apropå bita ihop, det var som sagt en tung förlust, men det kom ju en stor match här nu bara runt om hörnet. Det måste ändå vara skönt att kunna ta den här negativa energin och chansen att vända på det så snabbt. Jo, absolut. Vanligtvis så brukar det vara någon vecka inför till nästa match, men derbyt kommer ju ganska lägligt om man får säga inför kommande match. Så att det är inte så mycket tid att tänka på vad som har hänt, utan det är bara samla all energi och revanschsuget till derbyn mot Djurgården. Och sen vet vi också att ett derby är ett derby. Oavsett var man ligger på tabellen så är det andra känslor och andra saker som spelar roll. Och vi vet, det har vi bevisat förut också, så att vi vet att vi kommer vinna match. Som sagt, det är ju motgång, man kan visa karaktär och sådär. Djurgården har ju överraskat i år, många, och ligger bra till i toppen. Vad är dina tankar angående dem och motståndet nu på måndag? Nej, inte så mycket egentligen. Självklart har vi ju sett Djurgården i år, men inte så lägger så mycket fokus på det, utan det är viktigt för oss att vi vet vad vi ska göra till nästa match. Att vi förbereder på det sättet och inte fokusera för mycket på vad Djurgården gör, utan att vi är förberedda och att vi vet vad vår plan är så att vi kan slå Djurgården. Och vi vet att vi kan göra det och det kommer vi göra.